Hej allihopa och välkommen tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag ville visa dig något cool jag har fått från Sportcheck. Om du vet inte vad Sportcheck är, det är en sportaffär här i Kanada. Jag fått en hemma tröjan och den här hemmatröjan är ta-da! Calgary Flames. Det är en tröja med utan inget namn på baksidan, men jag kommer att ha en namn på baksidan av den här tröjan i framtiden. Jag vet inte när, men jag kommer att göra det. Så jag ska visa dig framsidan första. Som du kan se har du NHL-logotypen på toppen, och på bröstet har du den här vacker flammande C. På armarna har du ett vackert mönster av varje färger. Du har röd, orange, röd, vitt, röd, orange och vitt igen. Samma sak på den här armarna. Röd, orange, röd, vitt, röd, orange, röd. Vilket vackert färger. Och samma sak med torso, röd, som går ner i torso, röd, orange, röd, vit, röd, orange, röd. För halsen har du röd och orange. Och det finns ingen namn på baksidan av tröjan ännu. Jag ska göra det i 2 till 3 år. Jag har en namn i min huvud, men du kommer att se vem. Eller, jag vet inte när jag kommer att ha en namn på baksidan. Så, jag har en namn i min huvud, jag vill, så du kommer att se. Allihopa, är ni redo att se det här vackra tröja på mig? Om du är redo, jag är redo. 3, 2, 1. Åh, det känns så riktigt skönt. Jag kan andas. Det är inte tajt. Ja, ser ut så bra på det här tröjan. Vacker tröjan. Shoutout till Fanatics för att du gjorde en bra jobbet på den här vacker tröjan. Och det är så flexibel också. Bara en fantastisk tröja. Tack Fanatics! Så, allihopa, det är allt för den här videon. Så, jag kommer att ha den här fantastisk tröja på mig när jag gör en recension av den här säsongen som slutar. Och för Calgary Flames 2024-2025 säsong. Det kommer i 4, inom kommande 4 till
5 månaderna. Och recensioner för den här säsongen som slutar kommer att göra det i juni när Stanley Cup har vunnit av vilket lag. Okej? Okay? Så, Calgary Flames fans, hur ser jag på det här? Ser jag ut bra? Låt mig veta i kommentarerna vad du tänker på den här tröjan på mig. Och glöm inte att prenumerera på min kanal så att du minns inte en video när jag bär. Jag har på mig den här vackra tröjan. Och glöm inte att dela den här videon med dina familj och vänner som vem är Calgary Flames fans runt om i världen och Calgary, Alberta. Snowy strong!